vänta på dig. Skynda er på hem nu. De väntar på er hemma. De ringde 23 på natten och talade om att jag har tråkiga nyheter. Jaha, tänker man. Man har inte vaknat riktigt när man svarar i telefon 2:30 på natten. Så jaha, vad är det nu som har hänt? Ja, din skola brinner. Det brann ju en bil här då när jag kom på natten. Så den hade de inte hunnit släcka den. Och då kändes det ju ganska läskigt. Då kom det väldigt nära, kan man säga. Det var ju då de här första månaderna lite obehagligt att komma varje morgon, för man visste ju inte riktigt vad man skulle mötas av. Så det är ju alltid lite obehagligt, kan man säga. Men det var rätt lugnt efter första natten här hos oss. Det var glasrutor som gick, men inte så mycket annat. Så det var ganska lugnt. En söndagskväll i slutet av maj fick polisen larm om att ungdomar kastade sten mot tunnelbanan i Husby i västra Stockholm. De följande nätterna brann bilar, skolor och ett garage. Centrum vandaliserades och bostadshus fick utrymmas. Flera poliser och ungdomar skadades i vad som urartade till våldsamma upplopp. Husby gårdsskolan ligger längs den gångstig där upploppen pågick. Men för rektorn Anna Söderberg var det högsta prioritet att skolans verksamhet skulle fortsätta som vanligt. Det hade varit ett misslyckande eller en väldigt svår känsla om man inte hade kunnat komma igång. Och det har jag ju förstått på de som råkat värre ut än vad jag har gjort. Det har ju funnits de som har råkat ännu värre ut i sina skolor. Och det är klart att det är viktigt att verksamheten får pågå. Och att inte det också blir en del av det som händer, utan att man kan få fortsätta med den ordinarie verksamheten så mycket som möjligt. Det har ju påverkat vår skola väldigt lite, måste jag säga, och det har förvånat oss en del förstås. Eftersom de här barnen bor och lever i det här området, så det har varit väldigt kaotiskt. Och några barn, framförallt de mindre eleverna, har varit oroliga och frågat. Och också de mindre elevernas föräldrar har varit mer oroliga än de äldre. Jag tror ju att vår roll som samtalsbärare är viktig. Utifrån väldigt många händelser som händer i världen. Jag menar, världen är ju inte utanför oss, den finns ju med oss hela tiden. Vi har haft mycket värdegrundsarbete och värdegrundsdiskussioner utifrån det här. Det har varit mycket rätt och fel. Får man göra så här? Får polisen göra så här? Det är väl okej, varför kan inte vi göra som polisen gör? Alltså, sådana diskussioner har man haft väldigt mycket i klasserna med eleverna. Det finns också, känner jag, ett lugn i att man är här. Att man ändå förväntas att det här är någon tillfällighet. Det här är inte något som pågår jämt. Man känner sig trygg ändå på något sätt i skolans värld. Även om skolan drabbades så var det inte själva skolan man var ute efter. För de hade kunnat åstadkomma så mycket värre saker. Så det känner vi oss glada över. Och det var man väldigt glad och lättad över här uppe som... Som lärare på högstadiet så känner man ju en otrolig glädje över att vi var skonade förstås. Det finns ju en slags missnöjeskänsla, tror jag, över hela världen egentligen idag. Bland unga människor som inte är nöjda med det som sker. Och det behöver inte nödvändigtvis vara bara för att det finns ett utanförskap eller en integration eller segregation. Det finns ju bland akademiker och intellektuella också. Så det finns ju många olika typer av frustrationer. Ja, tyvärr måste jag nog säga att jag tror att det kan hända igen. Ja.